Hej skridskoåkare! I den här filmen kommer vi ge dig en liten chans att få en inblick i vad skridskoåkning kan erbjuda. Det är inte allt, det är lite. Och det vi vill komma åt, det är mera friluftsupplevelser. Och där tror vi att teknik är en viktig del i det. Så att man orkar uppleva, så att man kan titta upp från isen och se det som är runt omkring. Som här på Rund, när det är vacker sol. Det är fina banor, så att det finns en chans att få uppleva det här. Och den här filmen har vi tagit hjälp av Dalaskate och Stockholm Speedskating för att lära. Och de har tipsat oss hur kan vi utveckla vår egen skridskoåkning. Och så har vi filmat lite av det. Och hur ska vi använda den här filmen då, Janne? Ja, utveckla vår skridskoåkning. Kan vi det, Kalle? Du var ju fullärda i morse. Ja, precis. Vi har fått mycket hjälp och vi hoppas att andra kan få hjälp. Alla ni där ute kan få hjälp med den här filmen. Både nya åkare och ni som har hållit på ett tag. Som vi. De som har såna här gamla träpikar och de som har metallpikar, dubbelpikar. Ja, det finns alla människor och de får plats i friluftsfrämjandet. Och vi kan alla utvecklas tillsammans.